Hallå allihopa. Stort välkomna till detta seminarium. Och jag heter Marcus Nordström, jobbar på RISE och jag har den stora glädjen att leda ett samtal om energiöverenskommelsen. Hur vi går från tanke till verkstad och vilket stöd som behövs ifrån forskning och innovation. Och vi ska borra i de här frågorna tillsammans med en panel som består av Henrik Wingfors från Energiföretagen. Linda Werner ifrån Prim och Wenche Tobiasson från RISE som är energisystemforskare. Och vi kommer också få med oss Malin Strand här ifrån Fossilfritt Sverige, men hon dyker upp om ett litet tag. Och så vi har en väl sammansatt och kunnig panel för att borra i frågorna. Men jag tänkte också att vi skulle ta publiken till hjälp. För ni sitter säkert på en hel del kunskap och tankar som vi också kan ta med oss in i samtalet. Så att ni är utrustade med såna här. Man skulle kunna kalla det för en manuell röstapp, en analog sådan. Och jag tänkte att vi skulle faktiskt börja med att göra ett litet funktionstest och se om den fungerar. Ska vi se. Vi har en fråga som är rätt generell och vi skulle ha ett svar på nu. Och det är hur långt vi har kommit i omställning till ett förnybart elsystem år 2040. Är det ett, inte alls, vi har gått bakåt. Eller fyra, som är att vi har nått målet och blivit 100% förnybara. Så jag skulle vilja se er testa röstkorten här nu. Det är mycket två år, mycket tre år. Någon enstaka fyra och någon enstaka etta. Så jag har en viss tveksamhet om vi har nått målet eller inte 2040. Och låt oss se vad panelen tycker. Hur optimistiska är ni? 3, 2, 3. Ja, samstämmighet. Okej, vi har en samstämmighet i rummet. Vi får se var vi landar efter detta samtal. Elkraft har ju varit en jätteviktig utvecklingsresurs för vårt land genom lång tid. Och det har egentligen accelererat, för nu har vi en förestående elektrifiering av industrin. Vi har elektrifiering av fordonsflottan och vi gör oss allt mer beroende av elkraft i vår vardag. Välkommen Malin, välkommen upp på scen här. Det här är Malin Strand från Förnybart Sverige, Fossilfritt Sverige. Ja. Och det vi har att förhålla oss till är en energiöverenskommelse som hade en bred parlamentarisk förankring. Där fem partier kom överens om en rad mål där det kanske viktigaste och största är att vi ska ha ett förnybart elsystem år 2040. Och i de efterarbeten som har gjorts så pekar det på att vi behöver investera i väldigt mycket ny fossilfri elproduktion. Som vindkraft, solkraft etc. Och det uppgår till åtminstone 100 terawatt fram till 2040. Och man pekar i den här överenskommelsen på en del utmaningar vi måste hantera. Som gäller nya marknadsmodeller, som hanterar flexibilitet. Miljöproblematik med utbyggnad av transmission, nya produktionsanläggningar och så vidare. Och sånt som verkade vara problem för framtiden. Men vi ser redan nu att vi i vissa delar av landet har kapacitetsbrist. Ett exempel som blev lite känt häromdagen när Ulf Kristersson tog upp det var ju att Pågen i Malmö inte kunde bygga ut sitt bageri för att det saknades el. Och det finns ett antal liknande exempel runt om i landet där vi haft inmatningsbrist helt enkelt till Uppsala, Stockholm och Malmö. Och det finns en del scenariearbeten som har gjorts. Energiföretagen släppte ett igår. Skellefteå Kraft har gjort arbete, Energimyndigheten har gjort sitt. Men vi på RISE tyckte att vi också behövde titta lite grann på vilka innovationsbehov som föreligger för att vi ska nå de här målen. Så att vi satte igång en egen liten studie för en tid sedan där vi tillsammans med våra egna forskare, myndigheter och våra kunder började jobba med vilka frågor vi tyckte var avgörande och där det krävdes ytterligare innovation. Och den här studien är inte klar nu, men jag har fått lite förhandsinformation och där finns fyra stycken utmaningar som man tycker är särskilt viktiga att borra i. Och en av dem är framtidens nätägare. Vi går mot ett decentraliserat system där man ser en stor aktivitet på lokalnätsnivå med nya elbilar och nya producenter. Och där man har en möjlighet att reglera
effektfrågorna lokalt. Och det innebär att nätbolagen får en helt ny roll. De är traditionellt inriktade på asset management men skulle kunna bli en mycket mer aktiv spelare nu. Och frågan är hur de tar den rollen. Vi har 160 elnätsbolag, de flesta är små. Och hur tar de sig an den utmaningen? Sen har vi en fråga som rör långsiktigt ansvar för energisystemet, för elsystemet. Och vi har ju en uppdelad värdekedja där produktion står för sig, transmission, distribution, försäljning. Och allt det här hänger ihop i ett system. Och hur löser vi en omställning med alla dessa komplexa roller och aktörer? Hur får vi dem gå i takt i den här omställningen? Sen var en utmaning att få till lägre trösklar för framförallt små kunder att bli en aktiv del av elmarknaden. Vi har ju en tydlig trend, fler har elbilar, fler producerar egen el. Vi får en allt mer ökad dynamik i lokalnäten. Och idag så hindras många små framförallt användare av att delta fullt ut i marknaden på grund av stela elpriser och regler som gör att de inte kan fullt ut bidra. Och en utmaning är hur vi får dessa att vilja bidra. Hur får vi den här typen av aktörer att kliva fram och realisera den potential som finns i att de är med och balanserar upp elsystemet. Och sist men inte minst så var det en fråga som handlar om var den framtida produktionen kommer ligga. Idag har vi ett system som är lite grann i obalans. Vi har mycket produktion i norr. Lite mindre i söder, samtidigt som konsumtionen har det omvända mönstret. Och i det scenario som man ser framför sig så kommer vi lägga ner produktion i söder samtidigt som vi kommer bygga mer i norr. Vilket gör att vi förstärker obalansen samtidigt som transmissionen inte är tillräcklig. Det finns 4 stycken elområden, där det är elprisområden, där tanken är att man ska försöka styra då så att man får en harmoni i systemet genom prisskillnader, att ge incitament för produktion i söder och konsumtion i norr till exempel. Det har funnits i flera år men vi ser inte att det styr. Hur ser vi till att de 100 nya terawattimmarna hamnar på ett ställe så att de blir en tillgång för elsystemet och inte en belastning? Det var de 4 huvudutmaningarna som vi ser. Och jag tänkte börja här med att släppa in panelen här och höra lite grann med Malin Strand. Vad tror du är den viktigaste insatsen som vi kan göra vad det gäller forskning och innovation för att öppna dörrarna för framförallt små användare och andra användare som på ett mer aktivt sätt kan bidra till att balansera systemet? Ur vårt perspektiv, vi har jobbat med 13 olika branscher som har fått tagit fram sina färdplaner för fossilfri konkurrenskraft. Och där i alla de industrierna vi har jobbat med, ja men stål och cement och allting, inklusive i transportsektorn, så innebär det ju otroligt mycket mer elektrifiering. Och industrierna, eller flera industrier är väldigt känsliga för just det här med effekt och elkvalitet. Så jag skulle säga att det finns en stor potential i att underlätta för dem genom att använda smarta lösningar för andra. Så när du pratar om mindre användare, så är det ju de som har potential till exempel i fastigheter eller i mer flexibla företag att frigöra effekt och potential till de industrierna som har svårt att styra. Ja, det var en kort start i alla fall. Tack. Och jag tänkte passa på att fråga publiken nästan samma sak. Kommer ni vilja vara aktiva elanvändare? Nej, jag vill bara ha 2 hål i väggen. Ja, jag vill kunna styra alla mina prylar och tjänster. Det är en övervikt här för 3 och 4. Vi ser ett gäng aktiva elkunder här. Bra, då vet vi vad vi har att planera för i framtidens elsystem. Och vad säger panelen? Vad är era siffror? Ja, förlåt. Det är... 1, jag vill bara ha 2 hål i väggen. Och 4 är att jag vill kunna styra alla mina prylar och tjänster. Får man kommentera då? Alltså, jag själv, jag tycker det här är kul. Jag har 4 då. Men folk i regel,
Jag tycker inte folk ska behöva vara aktiva och typ ta beslut baserat på något som gynnar systemet. Det fattar ju inte folk, som kan ju inte dessutom ta fel beslut. Eller ja, fel enligt oss då. Så att jag tror ändå på att det ska vara en smart styrning som är hyfsat automatisk. Ja, det är bra att du talar oss till detta. Men jag är personligen ganska mycket... Personligen är jag ganska mycket ett. Jag ser inte hur jag i mitt privatliv skulle hinna och kunna vara särskilt flexibel. Jag har inget emot automatiserade lösningar. Men då är det ju liksom klart. Då behöver inte jag göra någonting mer. Utan då stängs min värmepump av eller på eller vad det kan vara fråga om. Och det är jag helt nöjd med. Så länge inte jag drabbas av någon komfortbrist eller så. Så att jag tror att det finns en potential. Men för privatpersoner är jag precis inne på samma linje som du. Att det måste vara automatiserat. Jag tänker väl lite samma som dig där då. Att hemma så vill jag ha lite flexibilitet, men jag har nog inte tiden och förmågan att optimera jättemycket. Så kanske en tvåa. Och likadant för min industri. Jag kommer ju från en tung industri som kräver mycket energi. Och vi har viss möjlighet att modifiera behovet. Och speciellt med ny innovationstakt, där kanske vi kan tänka lite annorlunda. Men annars så behöver jag verkligen tillgänglighet. Men jag vågar mig på en tvåa ändå för att utmana lite. Ja, jag tycker också det här är roligt. Så jag hade gärna styrt allt och varit väldigt flexibel. Men jag tänker också att vi får i den här frågan tänka på att det inte ska bli en klassfråga. Så att bara de som har tid och pengar kan få tillgång till sådana här flexibilitetslösningar. Så att inte bara den som kan investera i solel och köpa en Tesla som kan få nytta utav det här. Utan vi får tänka på hur alla kan dra nytta av flexibilitet som finns i hemmen. Tack, jätteintressant. Och det här för oss över egentligen till området att det finns ett antal som vill vara aktiva användare. Vi kommer få se en ökad dynamik i längst ut i elnäten med elbilar som kopplas upp och används med lokalproduktion och folk som avstår att värma upp sina hus tillfälligt när det är höga elpriser och så vidare. Det ser vi framför oss. Och hur ser du, Henrik, på att våra 160 lokalnätsägare runt om i landet ska kunna hantera det här? För det är en ganska väsentlig skillnad från vad de gör idag till vad de förväntas göra imorgon då för att managera detta. Nej, men om man tar elnätsföretagen generellt sett i Sverige så är de ju allt från väldigt stora med omkring 1 miljon kunder till kanske en elnätsförening som har några 100 kunder. Så det finns alla nivåer. Och på något vis så tror jag att man får använda de skarpa lägen som finns för att tydliggöra den roll som ett företag som har monopol på marknaden ska ha. Och då är det så att EUs vinterpaket, eller det som kallas paketet för ren energi, håller på att genomföras i svensk rätt. Och då är det... I det står det bland annat att man ska tydliggöra vilka flexibilitetstjänster som elnätsföretagen ska upphandla på den fria marknaden helst då. Och då tror jag det är jätteviktigt att man gör tydligt, inte minst för de små men även för de stora, att det här är vår roll, det är den här typen av flexibilitet som vi ska upphandla. Och sen så kan det, för på så vis så blir det ju tydligt för de andra marknaderna, den fria marknaden, okej, vilken typ av flexibilitet ska vi handla med mellan varandra? Vad kan vi sälja in till elnätsbolaget om de betalar mest eller till någon annan. Så jag tror att det är väldigt viktigt med en spelplan här. Och det finns möjligheter nu att påverka den här spelplanen så att det blir tydligt. Och vi håller på själva att studera detta för att bättre förstå. Men det handlar om frågor kring energilager, laddstationer, sådana här saker. Så allt det här ska liksom sys ihop på ett bra sätt. Men jag tror att det är viktigt med de här tydliga reglerna helt enkelt. Så. Mm. Tack. Du kan behålla mycket. Jag tänkte bara ställa en följdfråga till det. Det här vinterpaketet som kommer nu, ger det tillräckliga grunder för de här reglerna eller måste vi utveckla dem vidare lokalt? Ja, nu blir jag så här lite nördig och pratar bara ur elnätsföretagets perspektiv. Idag så den nuvarande intäktsramen som sätter inkomstramen så att säga, för hur mycket elnätsföretagen får tjäna premierar i första hand att bygga nya ledningar, inte att investera i flexibilitet. Och vi tror att den måste kompletteras med sådana prissignaler. Så att flexibilitet blir lika naturligt för ett elnätsföretag som att bygga en ny ledning eller bygga nya transformatorstationer. Så jag tror att det är viktigt att man ser att hela energisystemet behöver flexibilitet och elnätsföretagen har en viktig roll att spela. Men de är inte den enda. Det är det som är viktigt att komma ihåg. Tack. När vi pratar om flexibilitet har vi hittills berört det på väldigt mycket lokal nivå. Men det finns ju många nivåer av det här. Om man zoomar ut lite grann och tänker på den nationella nivån där vi ser den här obalansen som växer mellan nord och syd. Mer produktion i norr,
mindre i syd, samtidigt som konsumtionen har det omvända mönstret. Tycker du, Wenke, att vi borde göra någonting aktivt för att ändra på den balansen, eller kommer marknaden fixa det så som den är riggad nu? Ja, vi har ju verktyg idag som ska styra det här. Bland annat de här elprisområdena som du diskuterade tidigare. Och även inmatningstariffer som är olika beroende på var i landet en producent befinner sig. Så det är dyrare att mata in el i norr samtidigt som det är billigare att då plocka ut el i norr. Och så vice versa i södra landet då. Och med tanke på de problem som vi har i systemet med effektbrist så kan vi väl säga att det inte riktigt har fungerat. Så kanske behöver man tydligare incitament, alternativt kolla på andra verktyg. Någonting skulle ju kunna vara mer någon som så pekar med hela handen. Det skulle ju kunna vara ett alternativ. Men då finns ju risk att man tar fram fler regler och styr ännu mer och stör där marknaden faktiskt fungerar. Så stör man det genom att man då pekar med hela handen. Man skulle också kunna kolla på att utveckla de verktygen vi har idag genom att större prisskillnader eller kanske fler prisområden behövs för att just styra produktion och konsumtion. Är det något annat land som har stått inför den här utmaningen som har löst den på ett sånt sätt som vi bör inspireras av? Ja, det finns ju länder som har ganska så finskaliga prisområden. I USA i lite olika områden har de det. Nu vet jag inte, Kalifornien är ju ett sånt, men jag brukar inte tycka om, Kalifornien brukar inte vara ett bra exempel i så här elsystems sammanhang. Men det viktiga är väl att man ska tänka på systemnivå, liksom, vad är bäst för systemet och just ekonomiskt just att den analysen görs och att man kollar på produktion, vad behövs, också vad som behövs i form av nätinvesteringar samtidigt, så att det kollas på tillsammans, så inte en går före den andra, då kan det ta tid. Görs det idag? Jag tänker, vi har en anbandlad marknad med flera olika intressen som styr sina företag, så att säga. Drar de krafterna jämnt så att systemnyttan ur ett nationellt perspektiv tillgodoses, eller ser att man borde göra det på ett annat sätt? Jag tycker väl att det saknas en roll i det här översiktliga systemansvaret då, där man kollar på systemets alla olika nivåer och vad det finns för produktionsmöjligheter och överföringskapacitet, och att planeringen görs på just systemnivå. Så jag tror det saknas en roll där. Mm. Ja, intressant. Vi har pratat mycket om tillgång, efterfrågan, och den som sitter längst ut på ledningen är ju alltid kunderna. Och jag vänder mig till Linda här från Prim, och ni är ju som sagt en väldigt stor energiproducent men också en ökande elkonsument, och vad jag förstår så är det väsentligt för er med tillgång till mycket el och förnybar el för att ni ska kunna tillverka förnybara drivmedel. Hur ser du på tillgången på el framöver? Är du trygg i att marknaden löser de här problemen eller utmaningarna som den ser ut nu med era kommande behov? Det kan jag inte säga att jag är trygg med, för då säger jag fel, tror jag. För att vi har ju samma frågeställningar allihop. Hur ska elen räcka till när vi ser ett ökat behov? Men för min industri som ändå vill vara med på ett teknikskifte här, så har jag några konkreta projekt som jag driver själv. Och bland annat ett av dem är elektrolytisk vätgasproduktion. Och då frågar vi efter väldigt mycket el, ytterligare el. Och vi ligger ju med platser lokaliserade med raffinaderierna som vi ligger, och det är inget man kommer ändra på, så att det nätet som finns omkring oss, det blir det vi får nyttja. Och vi har ju designat den här elektrolysören i projektstadiet utefter vilken kapacitet det finns på nätet, och inte kanske vad vi egentligen skulle våga fråga om vi var ännu mer innovativa. Så att redan där har vi ju faktiskt en systemgräns som lite grann tar emot faktiskt. Men också när vi utvecklar raffinaderierna här nu, så kommer vi att behöva fråga efter mer el och hållbar el. Så att
processerna för hur man säkerställer att det går i linje och i takt och tid med våran efterfrågan och vad som kan erbjudas. Det är naturligtvis en risk både affärsmässigt och rent tekniskt. För har vi ingen el den dagen vi ska starta så blir det inte något. Så att jag sitter med de här riskerna på verkstadsnivå som är titeln på det här, från idé till verkstad då. Så att det är några konkreta exempel som vi har behövt lära oss kring nu. Hur man också ska fråga efter vad finns det för tillgångar. Det är ganska utmanande det här att försöka planera för långsiktiga produktionsanläggningar som kräver då långsiktig försörjning och kanske till rimliga priser och med en visshet över många årtionden framöver. Och jag funderar lite grann på er roll, Henrik. Hur skulle du kunna säga att, vad skulle du vilja säga till Linda och folk i liknande situation som är beroende av mycket mer el i framtiden? Ja. Kan de känna sig trygga? Jag skulle säga så här, att jag tror att vi kommer kunna säga till folk att de kan känna sig trygga, men det krävs en hel del just nu och de närmaste åren av politikerna framförallt att lägga fast, dels tydliggöra lite grann rollerna, men sen har vi en kraftig utbyggnad av transmissionsnätet som behövs i Sverige. Anledningen till att det är trångt i Göteborg, det beror inte på Göteborg Energi, utan det beror snarare på att stamnätet inte kan förse Göteborg, som växer oerhört mycket. Och vi har ju då en växande befolkning och nya industrier och nya idéer om hur vi ska elektrifiera det som har varit fossil industri i Sverige. Vilket då leder till en kraftigt ökad elanvändning, samtidigt då som Sverige ska ställa om till klimatneutralitet 2045. Så jag tror att vi har ganska mycket saker att göra. Men med det sagt så skulle jag ändå vilja säga att både elnätsbolagen och kommunerna och industrin lokalt måste bli mycket bättre på dialog kring okej, vad har vi för planer här? Hur ska vi arbeta effektivt i Göteborg? Eller Malmö, eller vad det nu är fråga om. Och det är absolut inte önskvärt att befinna sig i en situation att vi stoppar industriell utveckling eller nya bostadsområden eller om man vill nya sjukhus eller vad det kan vara fråga om nästa gång. Så jag tror att det finns en del att göra när man bygger infrastruktur för att underlätta detta. Men jag tror också att vi måste lära oss att arbeta med flexibilitet med existerande kunder, för då kan vi ju frigöra kapacitet lokalt för även nya. Och där har vi inte heller, vi har inte behövt i Sverige arbeta med flexibilitet med existerande kunder. Och då tror jag så här, alla bäckar små. Vi måste jobba mot de industrier som inte är stora och oflexibla, så att säga, i sin elanvändning. Jobba med de lite mer flexibla industrierna. Se till att elbussar som kommer in laddas på nätterna. Jobba med automatisk styrning av privatkunders olika laster. Det finns väldigt mycket att göra och vi har inte behövt göra det förut. Och där, och ni nu eftersöker områden för innovation, så är det att hitta de här teknikerna som är, det finns mycket redan, men det kan behövas mer kring aggregering utav den här nätkapaciteten som kan frigöras, helt enkelt. Så det finns mycket att göra liksom, i form av hård infrastruktur, men väldigt mycket också kring det mjuka. Och när vi pratar tillståndsprocesser, det är långa tillståndsprocesser för att bygga nya ledningar. Flexibilitet och energieffektivisering och effekteffektivisering, det är inte alls tillståndsprocesser på det sättet. Så där finns potentialen, tror jag. Malin, du ville kommentera på det här också. Ja, men exakt. Jag håller ju alltså helt med. Det behövs ju förändringar på systemnivå. Vi kan inte sitta och vänta på att få minska utsläppen i stålproduktionen 10-12 år för att det ska ta så lång tid och få dra en kabel dit. Så att det är ju liksom stora förändringar som behöver ske på det området. Men frågan var också lite grann vad Linda här ska tänka på. Och jag tror faktiskt, just på grund av att det hittills tar ganska lång tid, vi kommer behöva förändra på systemnivå, det kommer inte ske imorgon. Och då blir det ju nästan som en affärsmöjlighet för dig att kunna vara lite flexibel i din elektrolys. Nu kan jag inte den tekniken exakt, men jag kan tänka mig att du skulle kunna vara lite flexibel där i alla fall och se det som en möjlighet att sälja, så att säga. Då kommer vi lite grann in på vem ska då köpa flexibiliteten, och då är vi tillbaka lite i det som jag sa inledningsvis om att roller ska vara tydligt. För att vet elnätsföretagen eller elhandlarna eller vem det är, vem som ska köpa flexibiliteten, så har ju då Linda, om det är möjligt, men kanske andra då, är möjlighet att sälja någonstans. Så då får flexibiliteten ett värde. Ja. Exakt, och där kom ju det som du sa innan om aggregatorer och liksom nya sorters affärsmodeller och möjlighet för Svenska Kraftnät på balansmarknaden att möjliggöra för den typ av aktörer in i bilden. Och då en kort replik här då. Marknaderna för flexibilitet är ju inte, det finns på central nivå, på SVK-nivå så finns det ju
produkter och aktörer. Men den här andra nivån, den lokala nivån, det finns ingen flexibilitetsmarknad i Göteborg. Det finns ingen i Stockholm eller Malmö. Och då finns det lite pilotprojekt som Coordinet som tänker sig på regionnätsnivå. För då kan man sälja flexibiliteten både uppåt och neråt i systemet. Ja, jag får försvara mig själv här, tror jag. Nej, men jag tänker ju naturligtvis på flexibilitet och tittar över alla möjligheter som bara finns. Men vi har den processindustri som vi har, och om vi ska kunna investera i de här ganska stora projekten så måste jag ju låta anläggningarna gå, för hela drivkraften är ju att minska fossila avtrycket, och då vill jag ha just den här vätgasen, om vi nu tar det som ett exempel. Så att jag har med det i beräkningarna, men det är svårt att få ihop det om jag inte kan applicera investeringen till vad faktiskt miljön ska, ja, strategierna ska leda oss till helt enkelt. Så ja, vi har med det. Absolut. Ingen svår. Lagom svår. Jag föreställer mig att med mycket mer vindkraft i systemet än idag så kommer vi ha fluktuerande elpriser över hela året i princip. Och då är frågan till dig, skulle det vara intressant för er att investera i ett vätgaslager som gör att ni producerar mot låga elpriser och avstår när elpriserna till följd av knapphet, alltså effektbrist, går upp? Har ni övervägt den frågan? Ja, det har vi. Och det sitter andra i publiken här som har övervägt den frågan ännu mer än vi. För det finns mycket sådana här projekt. Vätgasen i våran produktion är som en ädelmetall. Den är en möjliggörare för att vi ska snickra ihop de här bränslena eller produkterna som vi sätter på marknaden. Så lagra den och allt vad det innebär med utmaningar kring det. Det har vi tittat på, men det är en helt annan utmaning. Vi vill ha den kontinuerligt rakt in. Och vi använder ju redan mycket och vi får vätgas ur processerna. Så att det har vi, men vi har svårt att se det som ett alternativ just nu för oss. Men vi kikar på det, och en dag kanske det är det vi ska göra. Jag tycker hela den här diskussionen om flexibilitetsmarknad och så utgör en ska säga, kulturell förändring då, där man går ifrån att det finns leverantörer som tar det fullständiga ansvaret till att man delvis puffar över ansvaret på användarna att lösa det som idag är elsystemsaktörernas frågor. Och det är mycket mer än en teknisk fråga som också är kulturell. Och jag undrar, Wenche, om du känner till om det är några andra marknader som har gjort den här resan och gått mot en flexibilitetsmarknad som faktiskt har löst svängningsproblematiken i elsystemet? På lokala marknader tänker du på? Eller? Jag tänker på hela systemet. Du får välja vilken nivå du kommenterar på. Alltså, det är ju ofta att det är som Henrik sa, att det är just här flexibilitetsmarknader, det finns på en systemnivå, att SVK till exempel då finns som köpare till flexibilitetstjänster. Och därför jobbar man ju med att försöka ta fram så att det öppnar upp marknaden för att fler ska kunna erbjuda de här tjänsterna. Och där är jag ju inte medveten om där det finns klara exempel på där det har gått hittills i alla fall. Men det är ju någonting man kollar på. För det tror jag är en väldigt viktig sak, att när man då väl får fram en flexibilitetsmarknad, att man gör den så bred som möjligt så att så många som möjligt ska kunna då erbjuda tjänster och även köpa tjänster. Så det är en viktig del. Så att man inte, det pratas ofta om lokala marknader, men då blir det ju väldigt lokalt och tror nyttan ganska begränsad. Utan då får man ska öppna upp då, så att det blir en så stor marknad som möjligt. En fråga som jag inte vet om någon här kan svara på, men det är, vi har ju Tyskland som har otroligt svängiga elpriser tack vare de olika energibalanser i norr och söder och begränsat med transmissionskapacitet. Men varför, någon som vet, varför har inte de jobbat med flexibilitetsmarknader så att man löser det här? För de har ju extremt varierande elpriser, vilket är en fördel för vissa aktörer och en nackdel för vissa aktörer. Men har de inte tänkt tanken, eller vad är det som gör att de inte går före i detta? Jag tror ju att det jobbas jättemycket med flexibilitetsmarknader
överallt. Vi jobbar jättemycket på det i Sverige också. Det finns pilotprojekt och sådär som kollar på hur man kan lösa det här. Det är en väldigt svår fråga just med att det kommer många nya användare. Hur det fungerar, roller, ansvar, balansansvar är ju en sån här grej. Var ska det sitta? Kan nätägare då lita på att små kunder faktiskt gör det de ska göra? Så det är ju, allting är ju nytt, så det är ju en väldigt svår grej. Men det pågår jättemycket forskning om det här. Kanske inte på större skala. Men som jag har förstått det var Tyskland ganska tidiga med att till exempel införa kortare intervaller för balans och mindre krav på effekt som man kan gå in på den marknaden för att typ möjliggöra för mindre aktörer. Inte riktigt aggregator, det vet jag inte riktigt, men ändå för mindre aktörer att kunna agera flexibelt. Tack. Det här med ett antal nya aktörer som kommer in på elmarknaden, det har ju vissa möjligheter och utmaningar som vi har sett. Men hur ser energiföretagen på den typen av aktörer som kommer in nu? Är det en hjälp att lösa deras utmaningar eller är det en konkurrent? Eller hur går den allmänna tongången i branschen? Jag vet inte. Vi är positiva till konkurrens och nya konkurrenter på elmarknaden, självklart. Men jag skulle säga så här, att jag tror att rätt mycket av lösningar som behövs kring flexibilitetsutmaningar lokalt eller regionalt eller vad du vill måste ske i samverkan och med nya aktörer. Och det är klart att elbranschen är ju van vid den här indelningen producenter, elhandlare och elnät. Och det är liksom det som är vår grundupplägg. Men jag tror att om man ska lösa flexibilitetsutmaningen så är det viktigt att tänka sig att det är samverkan med andra aktörer som också behövs. Så att jag tror inte att det här är någon så att man ska ställa dem emot varandra, utan tvärtom, hur kan vi lösa detta? Samma spelregler för alla aktörer tycker vi till exempel är viktigt, så att den som går in som aggregator också har ett balansansvar, så att man inte försätter elhandlare i obalans genom att till exempel gå in och sälja flexibilitet vid sidan av och så. Så det finns en del tekniska saker som kan lösas, men det kan man hantera, skulle jag säga. Och det finns också med i EU:s vinterpaket, eller det rena energipaketet heter det, förlåt. Jag tror att den är slut. Nej, den funkar om man håller närmare. Nu märker jag. Ja. Nej. Bra, du kan behålla micken här. Och igår så släppte ni en färdplan som ni gjort tillsammans med Fossilfritt Sverige. Ja. Som har namnet... Underlag. Där ni i titeln har begreppet fossilfri el, inte förnybar el. Det är en viss ordskillnad som har varit diskussion om tidigare här. Och vill du berätta någonting om varför det ordvalet är gjort och lite om de scenarierna och antaganden som ligger till grund för rapporten? Ja, alltså man ska kanske inte hänga upp sig för mycket på de här ordvalen. Om man läser Energikommissionens slutbetänkande och hur de har formulerat sig, så är det att de säger att vi ska ha 100% förnybart elsystem 2040, men det är samtidigt inte ett stoppdatum för kärnkraften om man gör den korta versionen. Och vi har ju då kallat det här för underlag till en färdplan för fossilfri el 2045. Och då har vi kopplat ihop det rätt mycket med Fossilfritt Sveriges arbete, som går ut på att göra då olika branscher fossilfria helt enkelt, då som har kanske en hög andel fossil energi till försel. Och det handlar om cement och stål och ett antal andra branscher. Och då har vi lagt ihop helt enkelt vilken då elanvändning de här tillsammans säger att de kommer att behöva för att klara hybrid eller för att klara Cementas omställning, eller för all del kanske mer vätgas i elbransch, tänker jag. Eller förlåt, vad heter det? Vätgas, precis. Ja. Och då landar vi på en sammanlagd elanvändning 2045 på ungefär 190 terawattimmar. Idag, för er som vet, så är det 140 terawattimmar årligen. Så det är en ganska stor ökning helt enkelt. Den motsvarar 1,5 gånger Danmarks hela elanvändning. Det ska då ske på ungefär 25 år. Och vi ska då ersätta bland annat vindkraft, de första generationens vindkraft, med nya vindkraftverk. Man ska naturligtvis återinvestera i vattenkraft och kärnkraft och så vidare. Men vi tänker oss inga nya kärnkraftverk egentligen. Men däremot så måste man ju då bygga väldigt mycket vindkraft. Vi har tagit fram tre olika scenarier. Två stycken som är förnybar scenarier enbart och ett som är då kärnkraft och förnybart. Så det här är scenarier, inte prognoser. Men huvudpoängen är att det här kommer då innebära stora investeringar, en del systemkostnader som varierar lite, men utbyggnad av elnät.
Så det här är underlag då. Nästa steg är då att gå vidare. Okej, färdplan. Vilka åtgärder kan då behövas så att vi ska kunna gå i den här riktningen? Men det här är lite ute på remiss och det finns på vår hemsida. Vi tar hemskt gärna emot synpunkter på hur vi har tänkt kring scenarier och så vidare. Och det är ju flera andra, bland annat energimyndigheter, som har gjort liknande rapporter. Så att, men vi har inte hela sanningen, utan vi vill egentligen ha ett samråd med övriga Sverige kring detta. Är det här realistiskt och så vidare? Men grundantagandet är att vi har utgått från de här fossilfritt Sveriges olika färdplaner. Hur mycket el tror du? För alla pekar ut el eller biobränslen, får man väl lägga till, som de stora sätten eller de två alternativen för att bli mindre beroende av fossila bränslen helt enkelt. Och det är ju det som är viktigt att ha bollen på klimatfrågan. Det är därför jag tycker inte att just det här är fossilfritt, förnybart, icke eller utan kärnkraft, utan mer okej, klimatfrågan är viktigast för oss. Så helt enkelt. Ja, nej men jag håller ju helt med. Alltså det är ju de här orden. Vi heter ju fossilfritt Sverige. Det är liksom det som politiken tyckte att fossilfritt Sverige skulle heta. Och sen de branschfärdplanerna som vi har tagit fram, när det här då blir väl en färdplan, nu är det ju ett underlag, men så kommer det ju heta precis som de andra, färdplan för fossilfri konkurrenskraft för elbranschen. Så att, alltså, namnet är ju, det är ju för att det ska passa ihop typ. Men sen, exakt, estetiska skäl. Men sen är det ju viktigt som du säger också att oavsett de här produktionsscenarierna som ni ju också tar input gärna på, så är det ju mycket som behöver ske. Det tycker jag är så himla tydligt i underlagsrapporten, att oavsett vilken av produktionsscenarierna som kommer genomföras, så behövs det investeras i elnät. Det behövs liksom ganska mycket oavsett produktionsscenario. Så det tycker jag är en viktig slutsats från den rapporten. Och det är ju också viktig liksom period som sker från den här underlagsrapporten som togs fram och presenterades igår tills att själva det ska bli en färdplan. Och det är ju så fantastiskt att ni har en så öppen process här, för alla, verkligen alla berörs ju. Vi vill jättegärna ha en elfärdplan för att alla berörs. Alla industrier som hittills har tagit fram sin färdplan, alla transportsektorer, det kommer elflyg, liksom alla berörs av el. Och därför är det så super att ni har en sån öppen process och att ni kommer ha den här hearingen 30 augusti och sådär. Så att det är kanon. Malin, du kan behålla micken där. Nu har vi ett antal färdplaner som är antingen under framtagande eller redan framtagna. Mm. Jag tycker det är ett unikt handslag mellan olika branscher och regeringen som ni ändå representerar om hur vi ska utveckla oss mot målen och mot ett fossilfritt Sverige. Och planerna finns där, men hur kommer det gå till när vi sätter dem i verket? Mm. Finns det någon plan för hur vi tar dem vidare och vem som är ansvarig för vad och hur samspelet ser ut mellan stat och bransch? Mm. Nej, men det är ju verkligen A och O för oss att det här inte blir en pappersprodukt. Ta fram färdplanerna som branscherna nu har gjort, eller de 13 första. Det kan ju vara den lätta delen, även om det också har varit till viss del svåra processer och otroligt lärorika och fruktsamma processer där supermycket samarbete har börjat ske bara under processen fram till färdplanen är klar. Men som du säger, det får ju inte stanna där, utan det där är ju starten när man lämnar över den till regeringen. För i en sån färdplan så berättar ju branschen hur de ska bli fossilfria till senast 2045, vilka delmål de har på vägen och vilka åtgärder branschen behöver göra själva. Så det är en del. Sen är det ju för att kunna göra de här åtgärderna, vad behöver de för hjälp av politiken? Så vi har ju 13 stycken politikönskelistor som har kommit ut ur de här färdplanerna. Och där har vi ett viktigt arbete från Fossilfritt Sverige att verkligen stöta in dem i rätt departement till rätt minister. Det som vi gör nu bland annat är att ta fram det vi kallar för 27-punktslistan som ska toppa upp regeringens 73 punkter så att de får 100. Där vi har hjälpt dem att prioritera en grön lista för riktigt snabba beslut som kan tas från färdplanerna, en gul lista för hyfsat snabba och en röd som är mer typ utredningskaraktär men som vi ändå tycker ska ske under mandatperioden. Och så kopplar vi dem till de punkter som de själva har tagit fram, men kanske lite öppna i 73an. Så att det är ett viktigt arbete. Och det är ju för att visa från politikens håll att de tar det på allvar, vilket det verkligen gör. De har bildat särskilda grupper på departementen som ska jobba med de här frågorna. Men för att visa till branscherna, att bolla tillbaka bollen, att det verkligen ska ske genomförande där.
Och där är det ju branscherna själv, precis som i processen att ta fram färdplanen, som äger att plocka ner åtaganden. Sen hjälper vi dem att vara en blåslampa och peppa upp dem och hjälper dem att bli en del av större sammanhang, till exempel att peta in det i klimatpolitiska rådet, för Fossilfritt Sverige lever ju inte för evigt, men så att det finns en kontinuitet även efter vår slut, typ. Och jag tror att det är slutförordnandet om 1,5 år, stämmer det? Det stämmer. Och finns det någon fortsättning på det? För som jag uppfattar ditt resonemang så finns det ingen naturlig ägare som styr eller mäter processen var man kommer. Eller vem tog den rollen? Nu förstod jag inte frågan. Branscherna ska göra sitt, politiken ska göra sitt, 27 punkter. Men finns det någon som följer upp och ser att det där sker? Ungefär som 2030-sekretariatet finns för biodrivmedel, omställning av fordonsflottan då? Ja, jag svarar först, jag skickar över till dig. Vi kommer jobba med politiken fram tills att vi slutar. Sen så kommer det vara en del i klimatpolitiska rådet. För de kommer ju ta fram rapporter regelbundet. Och då, vi håller på att titta på nu hur det ska föras in där. Till exempel i det här nya verktyget de har, Panorama. Där finns det ju massor med olika politikförslag som lyfts i det. Sen branscherna, blåslampa för branscherna. Det där har... Då är det viktigt att komma ihåg att de här färdplanerna, vi har en vår branschförening har varit med i den som heter Färdplan Värme också, fossilfri värme. Och då är det ju vissa saker som är riktat till politiken, men vissa saker riktas till branschen själv. Så där håller vi nu på att skapa ett uppföljningssekretariat för oss som är med i värmeplanen. Så jag tror att de olika branscherna får hitta lite sitt sätt, därför att alla åtaganden är ju inte riktade mot politiken, utan det är att vi ska då vid något datum ha det här utfasat eller vad det kan vara. Så jag tror att man får se en kombination, men vi tillsätter inte utredningarna, det gör politiken. Så det måste ju de ha på sin att göra-lista och att den liksom bockas av. Det är ju två delar i det. Det är politiken och det ska in i något systematiskt. Och så är det branschernas egna åtaganden och det måste branscherna själv bocka av. Där är uppvärmning superfin process som kommer att startas, och byggfärdplanen är den som vi oftast hänvisar till. Som verkligen har en genomförande grupp som bockar av åtagande för åtagande och gör projekt av det, så att det verkligen sker inom de verksamheter som har signat upp. Bra, det låter som den processen är trygga händer. Och om vi reflekterar lite över vad som är sagt här och kanske också över det som inte är sagt här och ställer oss själva frågan, vilka av de här behoven för innovation och utveckling som vi har berört idag eller inte berört idag tycker vi är mest angelägna? Och vi har ju en ny forskningsproposition som håller på att skrivas i denna stund. Om ni fick skriva en rad eller ett stycke i den utifrån vad som är sagt idag, vad skulle ni då skriva? Malin, du kan börja. Låt en annan börja. Okej. Vänke då? Två grejer då. Något som vi kanske inte har pratat om. Och det är ju, eftersom jag kommer inte från en teknisk bakgrund, så att det är mycket teknik i energi. Men jag vill se mer ämnesöverskridande forskning. Att vi får med ekonomer och ingenjörer och att samhällsvetare, att alla är involverade i de här frågorna. Och även det här att man identifierar att det finns ett behov av det här överskridande systemansvaret just långsiktigt. Linda? Ja, frågan var ju innovationskraft som vi skulle kunna tycka var bra om ni fick med. Jag känner väl, om jag sticker ut hakan lite här, vi har tillräckligt att göra inom våran systemgräns. Så den här tvåan som jag visade i början hade visat att ni får gärna vara mycket smarta där. Det tycker jag är jättebra om någon annan tänker ut på elsidan hur vi kan få till just innovation och drivkraften på elen, för att teknikskiftet inom industrin som jag jobbar för i sig är tillräckligt att manövrera. Men jag skulle vilja skicka med att systemgränserna för många som har och driver affär och bolag i Sverige sträcker sig utanför Sverige. Så att det blir otroligt komplexa regelverk för oss när vi till exempel ska sätta produkter på andra marknaden som vi också vill leverera förnybart till i framtiden. Och därför måste det harmonisera och finnas en tanke. Hur gör vi det här på ett smart och enkelt sätt? Så att vi känner igen oss och inte behöver ha EUs alla
olika regelverk med oss när vi sätter något på en annan marknad. För så är det nu med certifieringssystem och så vidare. Så det är väl inte så innovativt kanske, men det är väldigt viktigt för oss att försöka förenkla det som går. Ja, tack. Och Henrik? Ja, men jag ser två områden som är viktiga. Dels tror jag att vi har ett akut samhällsproblem som heter kapacitetsbrist. Så innovativa lösningar kring det tror jag är viktigt. Ett annan sak som kommer att bli väldigt intressant för mig, det är säsongslagring. Vi kommer få väldigt mycket mer sol lokalt som inte behövs då solen skiner på sommartid. Vi har lägre effekt på sommartid. Det ser sannolikt ut så, även om man skulle brassa på med luftkonditionering sommartid. Så tror jag att säsongslagringsteknik är intressant att titta på. Så de två sakerna, nätkapacitetsbrist och säsongslagring. Tack. Och Malin sist här. Ja. Alltså det har ju sagt så väldigt mycket bra här. Och jag tänkte inte beröra egentligen den tekniska sidan så jättemycket. Men något som kommer vara otroligt viktigt är ju liksom kompetenssidan. Och att vi har nog med kompetens för att kunna utveckla de här energilagren, batteridrift, elinstallatörer, liksom den här kompetenssidan. Där ser vi ju brist och utmaning. Många branscher är oroliga för det. En annan sak som inte heller så är till den tekniska sidan, men som verkligen är för att möjliggöra, är ju innovativa finansieringslösningar. Vi behöver ju på något sätt ha staten som riskavlastare för bioraff, för energilager, för grön stål, för grön cement och för vätgasproduktion. Så att det är ett sådant område som jag ser som väldigt viktigt. Tack. Det var ett antal bra medskick där från lite olika roller och perspektiv i energisystemet. Och jag ska ställa den kanske svåraste frågan och avslutande frågan till er publiken här. Det är, när vi träffas i Almedalen 2040, pratar vi fortfarande om energifrågor då? Ja, frågan är fortfarande livligt diskuterad, nummer ett. Eller nej, på fyran. Alla frågor är lösta. Det är nästan bara ett i republiken. Vad skönt, då har vi ett arbete fram till pensionen, även vi. Och vad säger panelen? Kommer gått till pension 2050. Ja, men okej, men då tar jag den frågan då. Nej, men ja. Exakt. Ja, men vi tar de svaren då. Nej, men det är ju, alltså, energi är ju superviktigt och det är ju en möjliggörare för allt möjligt, så det är klart vi kommer fortsätta diskutera det. Sen kanske de akuta utmaningarna som vi pratar om nu, hoppas jag är lösta, men det kommer ju finnas nya. Utvecklingen pågår ju, den stannar ju inte för att vi har ett förnybart elsystem. Tack så hemskt mycket. Det får bli de avslutande orden och stort tack till publiken som varit med och tyckt och tänkt och bidragit med klokskap. Vi hinner inte med några avslutande frågor här på podiet, men de här personerna och jag själv går att fånga på vägen ut, så fånga den ni vill prata med så syns vi i vimlet. Tack så mycket.